Välkomna till Husaby kyrka, som är en av Sveriges äldsta och märkligaste kyrkor. På den här platsen har människor samlats till bön i snart 1000 år. Och så här berättar traditionen. Hit till Husaby kom en gång i början av 1000-talet den engelske missionären Siegfried och förkunnade kristendomen. Den svenska kungen, Olof Skötkonung, som befann sig på sin gård i Husaby, antog den kristna läran och lät döpa sig med hela sin familj och sina underlydande. Detta dop ska ha ägt rum i källan som rinner fram ur sandstenslagret på Kinnekullen, cirka 200 meter härifrån. Där finns vatten, liksom för 1000 år sedan, och även nu för tiden förekommer det dop vid källan. Genom kungadopet fick kristendomen ett fäste här i Västergötland. Och härifrån spred sig den nya läran ut över landet. Man kan säga att Sveriges kristna historia börjar i Husaby. Kung Olof skänkte sedan sin kungstol i Husaby till kyrkan, till biskopssätet. Och kanske detta också bygga den första kyrkan. Husaby var alltså Sveriges första biskopssäte och kyrkan den första domkyrkan. Det mäktiga stentornet är den äldsta delen av kyrkan, byggt av sandsten på 1000-talet och troligen först avsett för försvarsändamål. I tornet hade kungen en kammare till sig. Kyrkorummet var först byggt av trä, en stadskyrka. I början av 1100-talet ersattes den av den nuvarande stenkyrkan med långhus, port och absid. Den var då fortfarande biskopens kyrka fram till 1152, då Skara domkyrka invigdes och biskopsdömet flyttade dit. Men gården i Husaby tillhörde kyrkan ända fram till reformationen på 1500-talet. Gården heter fortfarande Bispgården och bakom den ser man ruiner av en biskopsborg från 1400-talet. Låt oss nu se närmare på kyrkan och vi börjar i skeppet med dess tre stora fönster. I 1100-talskyrkan rådde ett mystiskt dunkel. Där fanns inga fönster, mer än de små uppe vid taket. Inte heller fanns det bänkar. Menigheten fick stå på jordgolvet. Takvallen slogs på 1300-talet. Förut fanns ett trätak. Den som målade valven hette mästern Amund. Vi brukar kalla målningarna fattigmans bibel. Folket som inte kunde läsa och inte hade någon bibel fick genom målningarna kunskap om bibelns berättelser. Tyvärr blev de överkalkade på 1700-talet. Och 1901, när man försökte få fram dem igen, var många svårt skadade och fick bättras. Låt oss nu gå in i kornet och se närmare på de medeltida föremål på bilder som gjort Husaby kyrka så välkänd. Omedelbart innanför korskärket har vi på ömse sidor två sidovalvar. De stod tidigare utanför och där förrättade menigheten sin andakt. Det vänstra sidovalvet döljde trappstegen som ledde upp till den gamla predikstolen, till Anton. Framför oss ser vi en altartavla från 1600-talet. Den är en gåva av Magnus Carlsson och Gerby på Läckö. Husaby hörde till Läckö grevskap. På väggen till vänster hänger en äldre altartavla från 1300-talet. Det är en vacker trästruktur med Madonna och barnet, skuren ur en enda ekstock. På sidovalvaren finns altarskåp med träskulpturer.
På högra sidan ser vi bland annat en bild av Sankt Sigfrid med biskopsstav och ett ämbar med tre huvuden. De symboliserar hans tre medhjälpare som enligt sägnen blev mördade i Småland. Till höger i korväggen finns ett litet egendomligt fönster, kommunionsfönstret. Grova brottslingar och pestsmittade fick inte komma in i kyrkan, utan fick åhöra gudstjänsten och ta emot nattvarden genom detta lilla fönster. Den gamla biskopsstolen, som står till höger i koret, är från 1200-talet och sägs vara Sveriges äldsta möbel. Den var med på världsutställningen i Paris 1867. Den gamla bänken, munkbänken intill, är även den från medeltiden. På vägen till vänster hänger en kopia av mynt, Olof Sjökungs mynt. Originalet finns i församlingens ägo. Golvet i kyrkan består av gamla gravhällar. När ni sedan lämnar kyrkan kan ni utanför ingången se två äldre gravkistor. En av dem sägs vara Olof Skötkonungs och hans drottnings grav. Olof Skötkonung, som döptes i Husaby omkring år 1000 och blev vår första kristen.